Ja Bukissa meillä on ensimmäisenä luokkana lapsi 1D ja 2D-luokan finaali. Eli he tulevat 2 luokkaa tanssimaan siihen samaan aikaan. Lapsi 1D-luokassa meillä kilpailee 2 paria. He ovat pari numero ja yleisöt mukaan. Pari numero 74, Veeti Jokinen, Jenna Laine, Paussi Hämeenlinna. Sekä pari numero 75, Leevi I. Jokinen, Linda Lemmetyinen, Paussi Hämeenlinna. Ja lapsi 2D-luokkaan tulee kilpailemaan pari numero 30, Julius Pykälistö, Maria Hakkarainen, Dancing Lahti. Jag kan vara den du vill om du bara säger till. För du är guld för mig och jag kan aldrig säga nej till dig. Du kan få min lön eller villa på linjen. Ta mitt liv i din hand eller gnid din lyckoslant. För du är guld för mig och jag kan aldrig säga nej till dig. Så tro på mig, jag lovar och jag svär. Det ordnar sig med allt bara du finns här. Om du någon gång känner vinden blåsa kallt, då står jag där bredvid och tar hand om allt. Jag kan ge mitt liv eller vad en tid som blir. Ja valtavat aplodit, Veeti, Jenna, Leevi, Linda, Julius ja Maria.